Jag tror jag kan. Det är bra. Jag tror det är ingen stor. Ja. Det är för att hålla dem. Var det bra, Danne? Alldeles utmärkt. Den här har aldrig varit. Ja, för att jag har öppen där. Vi sa att det är bra för att jag har en gemma. Nej, så vi snurrar. Det är Greger TV på besök här. Greger TV. Filmar. Jag filmar. Det är ju Nikon för tusan. Hon kan ju allt. Check den kameran, filmkameran. Ska filma. Detta kommer att tappa tempo. Nu går jag. Det här går jag.